Okej, så att, vad var det? 12 pärlor på mitt. Och väldigt få besvarade frågor. Okej, vi kör en utmaning med dig, Nelly. Nu ska vi se då. Ska jag börja? Vänta, jag ska ha på med klockan. Ska jag ta av den här? Ja, det kan du göra. We'll be right back.